Nej, nej, men jag tog på mig, vi ska gå ner och... Ni väntar. Vi är inte redo alls. Nej, det är inte. Tejpa den här då. Nej, för fan, det var lugnt. Tejpa den här då. Se till att du tejpar vad den gör. Du måste kunna byta in. I can go on the bridge. We have till up past 9, right? Right, take it easy. Okay. Yeah. Is it alright? Yeah. Right. Ja, du har ju förstått sexet fast. Ja, han är vid scenen. Okej, set. It's tent. Where shall I put it? Jävla massa folk där ute. Det är det, utanför... Nej, scenen. Ja, coolt. Det är coolt som fan. Bryce, you have a set list here to give to the sound guy. No, he's upstairs next to the case. Okay. I got mine here, but... Ja, men då kan vi ta den så vet du, kan du plocka den där uppe, eller hur? Jag måste skriva på min, alltså. Okay. Det är jävligt. Jo, hur många minuter för? Det är lugnt, det är inbrådska. Everybody prepared? Yeah. Let's go out and fucking kill this audience, okay? Yes. Okay. What? Are they ready for that section? Yeah. Everybody ready? Yeah. You have your lighting system on? Yes, sure. What is it, Thomas? How come, man? You want? We go back, people see us. Okay. It's okay if my friends stand there, because they are also, you know, guarding this for us, you know, they are here for us. And they will not stand in the way of any cameras or anything. If there's anything, they will stand here, you know. That's Vlad. You can always talk to him. He's my best friend. Okay, I will definitely. Yeah. So, Vlad. Okay, då startar vi band då. Alla övningar. Så ska det se ut i år. Would you like to do a party with us? Okay, let's celebrate the rebirth of Dissection. Ja, snyggt påstås. Härligt påstås, det är en fin bild, snyggt som händer.